Men det är hög tid att vi vaknar upp och tänker även på den inre säkerheten. Finland är öppet och tolerant. I detta avseende har vi smugit oss till toppen i Norden, kanske i hela världen. Det finns mycket gott i det. Det finns visserligen också en fallgrop i att vara den mest toleranta. Ondskan är nämligen bra på att hitta svagheter. I de nordiska länderna vill man nog stärka den allmänna ordningen och den enskildes säkerhet. Ärade åhörare, Finlands utrikes- och säkerhetspolitik står inför en historisk vändpunkt. Det vi bara kunde ana för ett år sedan blev verklighet redan på våren. Vi ansökte om medlemskap i NATO efter en snabb men grundlig behandling. Rysslands krav på en intressesfär och sedan anfallet mot Ukraina berörde utan tvivel varje finländare. Det ledde till en gemensam anda och övertygelse. Vi kan inte fortsätta på samma väg som hittills. Folkets starka åsikt avspeglades såväl i samverkan mellan republikens president och statsrådet som i riksdagens och partiernas beslut. Vårt beslut förankrades på bred front i det finländska samhället. Detta garanterar att beslutet står fast, inte bara under känslostormen i början av kriget, utan också över valperioder. Stora förändringar måste stå sig över tid. Nu är vi i en situation där ratificering från två länder fortfarande saknas. Det är möjligt att fördröjningen fortsätter över vårens riksdagsval. Även denna möjlighet diskuterades redan i våras. Det ligger naturligtvis i den sittande riksdagens händer att besluta om propositionen om anslutning ska avgöras redan före valet. Det finns likväl anledning att tro att vårt medlemskap kommer att bli verklighet i år. Då kommer vår tid av militär alliansfrihet att ta slut. Finland bär även i fortsättningen huvudansvaret för att försvara sitt territorium. Men detta sker som en del av försvarsalliansen. Vi får skydd av andra. Vi ger skydd till andra. Vårt medlemskap stärker hela NATOs avskräckning. Samtidigt höjs tröskeln för att hota Finland med maktmedel. Det sker en stor förändring i vår sätt att garantera vår säkerhet. Men det finns kontinuitet i vår utrikespolitik. Finland har en etablerad och stabil linje som medlem i EU och som en del av Norden. Finland är känt ute i världen som ett kompetent och pålitligt land som agerar på ett för osågbart sätt. Detta goda rykte bör bevaras även i framtiden. Medborgare, den internationella situationen är nu ovanligt spänd. Just när vi skulle behöva en globalt samarbete för att ta itu med mänsklighetens gemensamma utmaningar. Klimatförändringen måste hejdas och vi måste anpassa oss till dess effekter. Vi måste stoppa förlusten av biologisk mångfald. Lyckligtvis finns det hopp. Den mest glädjande nyheten under det gångna året fick vi
strax före jul från NATO-toppmötet i Montreal. Där kom man överens om att förlusterna av biologisk mångfald ska ha stoppats senast 2030. Målet är ytterst ambitiös, men riktningen är den enda rätta. Också takten är avgörande. Tiden håller på att rinna ut. En annan glädjande nyhet är att i Finland har näringslivet tagit rollen som föregångare inom den gröna omställningen. Nya dörrar och möjligheter öppnar sig för föregångarna i världen. Den pågående energikrisen är en möjlighet att påskynda övergången till utsläppsfria energikällor. Samtidigt förbättras också vår egen säkerhet och försörjningsberedskap. Medmänniskor, de stora utmaningarna i vår tid, krig, ekonomisk knapphet och klimatförändringar, får oss oundvikligen att fundera på vad som verkligen är nödvändigt eller viktigt. Och det handlar inte bara om materia. Vi möts nu också dagligen av enskilda nyheter som visar hur oförutsägbart livet är. Vi ser naturkatastrofer som kan drabba en hel nation. Eller ofattbara handlingar som chockerar hela samhället. Allt detta får oss att stanna upp och reflektera över livet och dess värde. Och att skapa glädje och positiv anda för oss själva och för andra. Även en liten gest i vardagen kan räcka. Att ta sitt ansvar, att räcka ut en hjälpande hand eller bara att möta sina medmänniskor med respekt. Jag har hört sägas att människan är en besynnerlig varelse. Det verkar stämma. Var och en finner nya förmågor och egenskaper hos sig själv när det riktigt kniper. Det om någonting är finsk sisu. Låt oss lita på det och på varandra. Så har vi övervunnit svårigheter även tidigare. Detta är grunden för ett Finland som har tilltro till sig självt. Jag önskar er alla ett gott nytt år och Guds välsignelse. Dankeschön.